Ok. Oi, det där var lite... Vänta, vi körde Gateway en gång. Nej. Hej då. Så. Vänta, jag... Jag måste sätta mig ordentligt på stolen. Alltså, det här kan... Åh, oh, tur det gjorde inte ont. I vissa lägen så kan man få jätte... Elias. Är det du som tittar? Nej. Det är någon som tittar. Jo, det är du som tittar. Nej, jag tittar inte. Tilted. Nej, Lazy. Det är retake, oh, för det landade vi sist. Precis. Men där finns väl inga bilar? Jo, om man går till racingbanan och så bara sen dit. Oh. Du hämtade ju bilarna och så hämtade jag och så fick jag material och började bygga lite. Ja, det är du. Det var Eddie som tittade. Exakt. Jag måste göra en grej. Mm. Jag ändå inte. Liksom det var länge sedan. Nu är det två stycken som tittar. Inte jag. Jag gör som gamla vanlig looting grej. Bara. Men alltså jag får inget sista ibland. Det laggade sönder för mig. Det laggar sönder. Det laggar asmycket. Elliot. Vad hände? Ja. Det är du som kollar på streamen, eller hur? What? Nej. Åh, vad det laggar. Vad är det? Känner vad du också det? Lagget? Nej. What? Men jag ska titta på din live. Ja, det måste du göra. Riktigt. Här är Google. Det är asläskigt att bygga när man... Sen Andreas Godsäter. Riks Godsäter. Ta och tittar nu. What? Ser du hur det laggar? Elias. Elliot. Va? Vad gör du på livestreamen? Vänta. Oh my god, vad det laggar för dig. Ja, jag vet. Kan vi inte starta om och så göra nu? Nej, vi kör. Nej, men det laggar oss mycket. Jag startar om i alla fall. Är det att liva? Du vet inte hur jobbigt det är när det laggar så här. Hör du mig prata? Hör du Elliot prata? Där kom det in. Det tog säkert ett år. Hoppas att det funkar nu. Oh my god, vad lång tid det tar.
hindras. Nu laggar ibland inte. Ibland försvinner siktet på... ja, det gör det på mig också. Så att jag trycker så här på... bygga och sen inte bygga. Ja, exakt. Använder du de nya kontrollerna nu, eller? Ibland. Det är nice, jag gillar dem. Kan vi inte bara köra mot varandra? Jag är sugen på att fightas. Nej. Ska vi köra gateway då? Okej. Vi kör... En stund. Vi kör en stund. Elliot, jag ska byta namn. Eller ja, det kanske jag har sagt, jag men... Men jag ska heta Twitch Elias, för jag ska börja streama på Twitch nu också. Ja, det har jag sagt det. Mitt hus, favorithus i Greasy är... Mitt? Jag tar Shit House. Snälla, se inte att det laggar nu. Hur tar vi mitt där? Och så råkar jag bygga. Aj, det laggar. Exakt, det gör inget. Jag vet hur det är. Oro, det gör ingenting. Jag sa aldrig att du inte gjorde det. Du sa det, det exakt, det gör inget. Ja, det kanske är så. Är det, hör du när jag trycker så här? Nej. Eddie, vi kommer spela Gateway i matchen. Eller hur, Elliot? Japp. Vad är det här? Alltså, det laggar sönder när man bygger. Elliot. Jag vet. Det gör det för mig med. Ja, men alltså, det laggar värre än vad det gör för dig nu. Jag kommer inte ens fram. När kan den här bilen ta gå och sönder? Alltså, när kan den här bilen gå sönder? Jag får gå så här långsamt. Där gick den sönder. Hoppas att... Jag måste testa på att bygga på ett sätt. Åh nej. Det går inte att bygga så när det laggar så mycket. What the fuck? Jo, det gör det, men alltså det är jättesvårt. Nej, det gör det inte, Elliot. Jag ramlar bara av och så slutar jag. Alltså, åh. Det går inte. Nu har jag typ fullt av allt. Jag hugger inte material, jag bara övar på och försöker att få internet att börja bättre. För det börjar bli lite bättre i alla fall. Ja, det är mycket bättre nu. Ja, jag ser att det är lite delay efter. Jag tog det skada också. Ser du mitt byggsätt jag bygger på? Det är så här så att det ska gå snabbt att bygga. Jag har så här att man trycker på vissa knappar. Har du shag? Nej. I have, but I don't know. Skitsamma vad jag sa. Det där var bara konstigheter. Trä! Jävlar, vad mycket träd låg där nere. Kan jag få en shag? En sniper! Nej, men du kan ta slurpen. Jag har shaggen på mig, men jag använder det inte nu.
Kan vi inte starta Gateway? Jag tror det är Playground som laggar för mig nu. Nej, men vi kör lite. Okej, vi kör till 40. Vi kör till 40. Nej, vi kör mer. Nej, till 40. Då livar jag i alla fall. Tänk, så finns det något. Skitbra är det där huset. Vilket hus? Det här jag är. Nej. Nej. En grå är. Eller en grå. Vad heter det? Taktik. Där laggar det. Ja. Jag byggde. Då så här flög jag ner på ett annat block. Och sen så flög jag upp igen. Det kan väl ändå vara lite tyst. Ser du på min stream vad det laggar eller? Ja. Det går inte att bygga. Det här är helt absurt. Jaha, vad gör du där uppe? Du får inte skjuta ner. Man tackar. Men dina grejer är fortfarande där. Hej mamma. Därför att klubbhuset har allt som finns. Ja, de har skor, de har klubbor. Vänta, prata med Elias här, kom. Hej. Det kan vara lite tyst. Hej. Hej. Vi ska åka och köpa lite grejer här. Nu tänkte vi åka till XXL eller Stadium. Det är också, det funkar också bra. Ja. För det här, var ligger det här andra som du pratar om? Klubbhuset, vet du var Skandinavium ligger? Ja, mitt inne i stan. Ja, det ligger jättenära där. Vilken tid det öppnar? Det är öppnat typ 10 eller 11. Ja. Men har de bättre grejer där då? Men de har liksom klubbor, de har skor, glasögon tror jag de har också. Mm. Liksom de har typ allt. Men Stadium funkar jättebra. XXL också. Det känns lite närmare faktiskt att åka dit. Ja. Det tror jag nog att vi gör. De öppnar 11, det vet jag. Mm. Ja, skulle du åka med? Ja, jag kan åka med vilken tid? Ja, vi åker 10:30 då ungefär. Okej. Okay. Då ska jag bara ta en liten macka här snart och så är jag klar. Wow. Ja. Ja. Men jag kommer förbi och hämtar dig då. Ja, tack. Mm. Hej då. Syns så länge. Hej. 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 Nu laggar det inte. Eller det laggar pyttelite. Ja, nu börjar det lagga för mig. När jag bygger ut. Alltså, så fort jag sätter ut något block så det bara fryser till. I luften blev det. Ja, det gör det för mig också lite. Men alltså, man får ju tåla lite. Och där buggar jag tillbaka. Fast det bästa är att du kan inte ramla ner, liksom. Nu behöver jag mer material. Vi kan få lite. Aj! Hej då! Jag drog. är det... Hur?
Men jag ska bara, du har ändrat någon inställning där man inte så här kan där man inte kan ändra. Det var F. Rotate building F och den ska jag ha på den. Så där, nu har jag det rätt. Så har du fortfarande det så som jag hade det? Ja, jag hade bara en annan liten grej. Det är samma sak. Jag måste samla material. Här nere laggar det piss. Ja, jag gör en väg ner. Det laggar asmycket, Elliot. Här nere. Nu skjuter jag ner byggnaden. Jag skojar. Reträtt! Vem är Yoloman XD Polo? En sån min kille som heter Noel, du vet han där, som vi försökte komma. Åh, en golden scar. Åh, en sån där. Vart är vägen ner där? Nu sticker jag upp. Okej. Jag reparerar lite. Okej, okay. Jag vet inte som du hubbade. Jag vet. Nej. Eller fart. Det är läskigt att bygga så här när man... Åh, vad läskigt. Den sitter inte i. Jo, det gör den nu. Men förut så satt den inte i här nere. Jag bara håller in byggknappen nu. Jag släpper inte. Oh my god, vad coolt det ser ut. Vad coolt det ser ut. Det ser skitcoolt ut. Vadå? Här nere. När man bygger ut. Oh, det var jättenära jag träffade dig. Vad fake att det ser ut. De springer. Jag har repair på mig, du vet, scroll. Ja. På ett speciellt sätt. Att man klickar på scroll. Ja, så. Istället för att... Varför kan man inte ha den istället för, alltså på bygga? Den är ju bättre och så har du Q på repair. Jag vet faktiskt inte, jag kan... För det blir ju bättre. Testa. För det blir lättare, då slipper man liksom ta med andra handen och trycka på bygg. Oh my god! Elliot? Mm. Kom och titta.
Varför skjuter du på mig? Men kom. Varför vill du att jag ska göra det? Men alltså det här fungerar verkligen inte. Nej. Bebebrumpa, bebebrumpa. Äntligen. Har du satt den på bygg, alltså den andra? Nej. Skulle du inte göra? Nej, gå, stick! Ja, du, nej! Alltså, förstör inte! Det här är min fina grej. Akta på dig. Nej, men vad gör du, Elias? Sluta förstör! Nej då, jag vill inte leka med dig. Eller, ja, Elliot, förlåt! Tja, Elliot! Kolla, jag skriner upp precis som du, Elliot. Jag med. Visst. Vänta. Elliot, du ska bara säga en grej. Elliot. Den? Elliot, förlåt, men du har gjort såna saker på mig också.
Hej. Hej. Låter lugnt. Men du har gjort så på mig. Det har du ju. Nu får jag vara med. Snälla. Gör det igen, jag råkar ta bort den. Så. Men splifa inte någon. Tre, ett, två, tre. Nästa, ett, två, tre. Tre. Nej, det låter du. Först Noel, sen jag, sen Elias. Titta hur fort jag kan snika Noel. Yeah. Långt ifrån, för då landar inte personer där. Jag hinner inte ens fälla ut guiden. Så fort det spammar jag på mellanknappen för att kunna komma längre bort. Jag hinner inte heller fälla ut guiden. Nu följde jag ut gliden. Det syns inte. Det syns inte för mig. Jag tror jag landar här eller i flash. Här landar jag. Vi landar flash då.
can take the party house though. If the party house is there. Det kommer jättemånga hit. Åh, jag skitsamma. Vi tar dem. Vi är inte nobiga, vi är inte dåliga, vi är bara bra. Ingen protest, bara vi håller käft. Well, tar du droppet där uppe? Jag behöver hålla i den 5 gånger. Okej, okay, den är ändå jättedålig. Jag hittar lila bolt och en lägg. Hitta lila bolt, lila suppressed och chag. Okej, okay, bra. Jag har lila slurp om någon vill ha. Däremot har jag alla slurps är lila, Elias. Hej där! Jag kan ta droppet. Det där droppet är mitt. Eller, Elias vill dela på det, okej. Okay. Där borta flyger en bil. Elliot, jag behöver material för jag behöver hålla i den 5 gånger. Ja, jag ska bygga upp. Får jag ta den? Snälla. What? Varför hamnar jag under? Material. Elias, hämta lite mer material. Varför? Jag har inte något mer. Om inte, det här kommer gå illa. Riktigt illa. Jag hjälper dig. Ja, jag har ändå. Jag samlar material först. Men Elias! Okej, då visst, jag kommer. Gå och hjälp honom först, du kör den. Hugg så att du får 10 material. Sen jag har en tjugg till dig, Elliot. Ja, det är bra. Nej, jag har slurp. Ja, men jag kommer med tjugg, det är mycket bättre. Tänk på att du förlorar ju liv när du blir knockad också. Så jag har tjugg till dig. Varför börjar jag hålla inne, ja? Nej, Elliot. Du kan inte gå. Jag tänker inte hjälpa dig. Så jag söker nu. Vänta, Elliot! Jag märkte att du tog fall damage. Ta 2 slurps istället. Eller förresten. Jag har förtid. Ja, du tog fall damage. Det är med kärgen. Och sen när du har fått om du bör. Och sen när du får typ livet, eller när du har klart kan du dricka den andra jag gav dig. Ja. Ah. Eller jag kommer ha fullt, för jag har ju... Ta lite loot där som ligger där. Så ska den sitta. Ja, vem har... Har du lamat dig, Elias? Ja. Nice. Okay. What the fuck? Heter du Elias? Ja. Jep, han heter så. Det laggar inte för mig nu. Vad sjukt. Aj, nej, kom ner till oss. Kom ner till oss, för jag har inget material. Vad var det precis sa? Ja, men då var ju precis där. Jo, alltså det laggar sönder för mig nu. Wow, jag måste ta den här. Wow, det är den här. Va? Såg du hur många han tog?
jag kommer, jag ska bara ta en macka och äta. Okej då. Eller då ska jag bara hämta en macka. Okej. Nej, jag råkar stänga av min skärm. Jag ska swipa. Vad är klockan? Klockan är 10:09. Där är du. Titta, jag är i free pass tier 29. Jag ska invite mig dit. Elias måste komma nu. Forsberg invite. Det är så gott med hörnekaka. Och kaviar. Ja, exakt. Forsberg, jag invite honom. Med ägg på. Med ägg på Elias. Jag spam invitar honom. Jag vet. Nej. Nu kör vi. Be ready. YOLO man polo. XD. YOLO man XD pop lol. YOLO man XT pop lol, be ready. Vänta. Titta vid dig. Jag gör det då. Okej. Hej då. Ja. Raymond. Titta. Oj. Vi joinar Filip. Jag invitar Filip. Blev det inte direkt duos. Nu blev det mer som ett skab. Tung obs vs 2 nubaster.
Elias. Hallå, Elias. Elias. Hej. Vad hände? Jag råkade ta bort mikrofonen. Jag jobbar. Det var kul igår. Elias. Ja då. Aj! Aj mitt ben. Aj, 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 aj. Man ska ha swipe-bit. Alla, vi kör att alla ändrar till noob. Alla ändrar till noob-saker, okej? Okay? Jävlar vad det laggar. Jag gillar Cloud Strike. Okej. Okay. Vadå? Den pickaxen var nice. Jag gillade hon tjejen. Alltså hon är... Nu har jag noob. Allting i noob. Ja, jag okay. Såg också det. Alltså jag har inte... Vänta, har jag backpack i noob? Ja, jag har inte ens på mig backpack. Den ska vara noob. Nu är allting noob. Vänta, varför har inte jag backpack? Där har jag backpack. Du vet att du får snart 2 plus 2 is 2. Om du kämpar. Ja, jag vet. På tre, okej. Okay. Ett. Två. Tre. Ett. Två. Tre. Tre. Vad fan? Nära. Okej. För mig blev det nära. För tre. Jag tittar på det. Två. Ett. Sån! Jag vet inte varför håller jag i min telefon. Oj! Strax så åker vi typ. Mm. Kan vi inte köra duo istället, okej? Okay? Nu? Ja, det är snabbt för annars hinner vi inte. Nu kör vi. Ja, aj mitt ben. Vad gör du? Vad vill ha t-shirt här? Ja, vi har ju en ledig låda längst ner till vänster. Helt ledig. Elliot, ska hundarna med? Det vet jag inte. Nej. Eller ska hundarna med? Nej, det ska de inte. Da. Nej, jag hann inte.
very much. Tack pappa. Var landar vi? Vi landar. Hej. Risky då. Okej. Nej till städ. Eller lazy. Okej. Jo. Elias, eller när ska vi åka strax? När åker vi? Var landar vi? Lazy. För när jag dör så kommer vi att börja åka. Och hämta dig. Ja. Eller vill jag landa de här husen som är typ här? Eller vi gör det tillsammans. Ja, där. De är... Här är de. Det här menar jag. Det finns några här också. Här. Var? Ja, där ja. Vi landar där. Eller kan du öppna den? Det här är blåa, mörkblåa är mitt. Okej, jag kommer. Nu måste vi åka. Så... Kör du färdigt matchen, jag kommer strax. Men jag måste byta. Vi kommer strax. Ja, gör du det. Vi kommer strax upp och... Då ska jag bara döda mig själv. Liva. Okay. Nej, och så får jag bästa looten. Hopp! Oh.